allesammans och välkomna tillbaka till en liten ny vlogg. Alltså jag har varit jättesjuk i flera dagar. Nu börjar jag äntligen må lite bättre och det kliar i fingrarna. Jag vill jobba. Så idag tänkte jag att jag skulle vlogga och I am very excited. Ni har inte fått se någonting från lägenheten på ganska länge. Jag har visat lite på min Instagram story och så. Men jag tänkte idag att vi kör en liten tour. Ni får se lite hur vi har kommit. Det är absolut inte perfekt. Jag har inte städat inför den här videon. Ingenting. Utan ni får se lite som det blir. Så ni märker jag kanske så har gjort om lite här inne. Och det gjorde jag faktiskt igår kväll. Så att här inne i sminkrummet där jag sitter nu. Så har jag flyttat allting lite grann. Jag vet inte om det kommer vara så. Men anledningen till varför jag flyttade saker lite grann. Är för att jag skulle få en bättre bild av hur jag kan sitta. Och det är då tanken att jag ska fixa det här rummet typ lite mer permanent. Typ i sommar, det kommer ni få följa med på. Men vi pratade om det när jag flyttade in. För vi har ju flyttat till Kalmar väldigt nyligen för er som har missat det. Att jag ska byta ut mina skåp och sådär. Men det är som det. Jag har ju då varit sjuk. Och jag är ganska trött. Men jag tänkte att du skulle följa med. I alla fall idag ändå. Klockan är 10:20, vi har varit ute. Jag har öppnat en sensus men jag inte ätit någon frukost. Jag väntade på att mina värktabletter skulle kicka in. Och nu har de kickat in. Jag har suttit här och svarat på lite mail och donat lite. Men jag tänker att vi börjar dagen lite grann. Och sen så ska jag köra en full round tour. Och som sagt jag har inte städat ingenting. Utan det är som det är. Så får ni se hur det ser ut. Okej, stor chans att det här rummet ser helt annorlunda ut. Nästa gång ni ser det, jag jobbar på det. Skrivbordet står där alltid har stått. Och här nere ligger min lille vovve. Hej mamma hjärta. Och gud vad jag snövlar idag. Ni kommer bli tokig. Jag blir nog bättre efter att jag har varit och duschat. Sen har jag då flyttat. Jag har ju spegeln här. Den var nog inte heller här sist ni såg något eller. Men ni har sett det på Instagram kanske. Sen här då är en liten stängsel. Skåpen ser ni som det. De är så jävla dundraöverfyllda just nu. Så jag vet inte vad ni ska. Alltså holy shit. Skitsamma. Sen har jag flyttat min, det här är liksom, först har jag alla mina parfymer här uppe och där bakom. Men, ja, skitsamma. Jag har lite nya saker som jag håller på med där. Och, massa nytt. Sen är då skrivbordet här. Och jag vet inte ens om det här går för att det beror på hur genomskinlig här är. Sen har jag mina parfymer och hårgrejer där. Så tanken är att det här ska lite mer kunna vara avdelat typ när jag gör... Nu har jag väldigt sexiga sovkläder på mig men typ när jag gör lite såna här filmer i spegeln och så är det inte lika rörigt. Det är i alla fall tanken men jag vet fan. Vi får se. Hej mammas hjärta. God morgon. God morgon. Är du trött fortfarande? Förstår jag det. Så ser det ut. Åh, återvinningshögen måste vi gå med sen. Så ser det ut hörni. Okej, jag har möte på, men gud hur ser det ut här inne, jag kan inte visa er det här. Jag är inte den som är den alltså, men det var bra skräpigt här inne. Nej men jag har möte på datorn om en timme. Och jag tänkte att jag skulle duscha. Och här inne ser det kaos ut, badrummet har inte hänt så himla mycket med. Här är liksom hörnet med min planta, lever fortfarande, det har gått en månad nu. Den här tillfälliga är fortfarande där. Jag har också sagt i de tidigare vloggarna att jag skulle, vad heter det? Att vi skulle ta ut badkaret, det har vi inte gjort och vi ska nog inte heller göra det. Och sen, ja nu är det så stökigt här men det spelar ingen roll. Skåpen och det har blivit skitbra här, från Ikea är jättenöjd med det. Och här, åh herregud. Jag tror att det började och skulle städa igår och sen så orkade jag liksom inte. På grund av sjuk. Men jag tänkte att jag i alla fall skulle gå och duscha. Men den här videon är i betalt reklam som man vet tillsammans med Lövengrip. Och jag har jobbat med Lövengrip flera gånger tidigare som ni har sett innan på kanalen. Och jag har ju använt Lövengrips produkter egentligen ända sedan Dermarome tog över Lövengrip för, vad är det, 2 år sedan. Men idag vill jag prata om de här. Jag har pratat om shampoo och balsam från Lövengrip tidigare. Och ni vet också, speciellt om ni har följt mig på Instagram som sagt, så jag har pratat otroligt mycket om de gröna förpackningarna som heter Thickening. Och de typ, vad är de, vinröda kan man väl säga, som heter Volume. Men det här har blivit min nya favorit. Och de här är faktiskt nylanserade och jag har fått dem hemma ett ganska bra tag innan de liksom började komma upp på hyllorna. Men det här är alltså deras long lasting color shampoo, balsam och hårmask. Och det här är en nyformulerad variant. Det här har tydligen varit typ deras long lasting typ för att få håret att känna sig fräscht och sådär väldigt länge. Och de har nu formulerat om de här, de är färgbevarande, de skyddar håret väldigt bra. De är mjukgörande och återfuktande och som sagt de
alltså de bevarar färgen så himla bra. Och det här har typ blivit mina nya favoriter. Jag älskar fortfarande både volume och thickening. Men de här color är så himla tacksamma, för de är ganska, vad ska man säga, de är inte tunga för håret, men de ger inte heller för mycket fukt eller för mycket liksom av det här väldigt glansiga. Och till skillnaden från väldigt många andra märken så är ju Löwengrips shampoo, balsam, hårmask otroligt prisvärda. Och i samarbete med Löwengrip då, som den här videon är, så är det också 25% på hela Löwengrips sortiment, varenda liten produkt, men då också shampoo och balsam. Och jag kommer länka det här nedanför. 25%, ni behöver ingen kod, ingenting sånt, utan ni behöver bara gå via länken här nedanför. Och då blir de här, alltså de blir lika billiga som valfritt, alltså verkligen budgetshampoo. Och de är verkligen så bra, de här luktar också, luktar helt fantastiskt gott. Jag älskar också förpackningarna, jag är jätteimponerad av det här. Jobbar jättemycket som sagt med färgbevaringen, mjukt och återfuktande, men också att håret ska hålla sig rent längre, vilket jag pratat om jättemycket. Att många shampoo och balsam gör att mitt hår känns otroligt smutsigt, otroligt otroligt fort. Så jag ska gå in och duscha med de här nu, och sen går vi och styla håret tillsammans. Så vi ska prata om ytterligare en liten produkt ifrån de här. Men duschlig dusch. Okej, om 30 sekunder ska jag gå in i duschen. Jag var tvungen att göra saker på datorn. I inspelande stund på måndag måste jag åka till Stockholm, en snabbis, för vi ska plåta en grej som kommer framöver, och det ska bli jättekul. Och jag var tvungen nu att boka flygbiljetter till det. Det här är ju det tråkiga med Kalmar då, det går ju att åka tåg, men då är det med massa byten och så. Och bussen tar 6 timmar. Och jag har egentligen inget problem med att åka buss, jag har åkt buss så många gånger, jag tycker typ att det är rätt skönt. Men problemet då, varför skriver inte min skrivare ut idag? Problemet är att när jag ska åka bara måndag morgon till tisdag mitt på dagen, för att jag måste vara hemma på tisdag kväll igen, då kan inte jag sitta 12 timmar på bussen liksom. Så nu håller jag på att skriva ut det, sen ska jag gå in i duschen. Gud, jag luktar så illa. Så stressad, varför är det ingen fokus på mig? Åh, det var så skönt att duscha. Och jag ska snart sätta mig och borsta ut håret. Men jag är inne i min lilla klädkammare nu. Så här ser den ut. Här har jag tryckt in alla våra kartonger som sen ska vara i förrådet. Och jag får ta en bild utifrån sen eller så. Här hänger då alla våra kläder och sånt. Och jag ska klä på mig nu för att... Kanske ska ha en liten skjorta. För att jag ska ju då alldeles sagt på ett litet Zoom-möte. Så får vi se. Jag ska också köra ut håret lite grann så att jag inte ser hur rolig ut som helst. Men hehehe, lättare sagt än gjort, hörni. Jag tror bara, jag har ett par cykelbyxor på mig. Jag tror att jag tar den här skjortan. Den är ifrån Monki. Den är superfin. Men jag ska sätta på nu. Klockan är, det är 10 minuter kvar tills mötet är. Så jag ska ta på mig den här. Jag ska se, jag kanske kan ställa er här nere. Ser ni någonting då? Nej, jag hade tänkt ha en klänning. Men jag kan ju byta om sen. Det viktigaste är ju att jag ser OK ut upp till. Alltså det är så svårt det här med Zoom-möten och sånt, hörni. Very hard. Varför knäppar jag upp henne? Varför dog den inte över huvudet? Doesn't matter. Men den här i alla fall är från Monki. Jag tycker den är jättefin. Och jag hade haft den kanske till en kjol eller något. Jag kanske ska ha en kjol till sen. Men jag tar på mig den så länge i alla fall nu. Sen ska jag gå och hämta... nu ska vi se här. En hårborste kanske. Så, nu ska vi se. Nu har jag några minuter på mig. Jag ska ju då styla håret lite sen. Men i den här serien också då från Löwengrip, och som sagt den här videon är ju brutalt reklamsamarbete med Löwengrip, så har de också en heat protector. Och den här heat protectorn är, vad ska man säga, den är för det första så är den blöt. Det är inte en torr variant, utan det är en blöt sådan som jag brukar spraya i hela håret. Först brukar jag köra lite innan jag borstar det. För den är också väldigt mjukgörande. Och den är väldigt så här, ger shine och så. Så den ger lite slipp till håret liksom. Ni ser ju, alltså för det första, jag är ändå ganska torrt och slitet hår nu. För att jag har inte klippt mig eller färgat det på länge. Nej, men så att de här kollarprodukterna är ju allihopa väldigt återfuktande och sådär också. Eftersom väldigt ofta när man har färgat hår eller liksom behandlat hår, så är man ju ofta lite torrare i håret. För du har ju liksom skadat eller vad man säger. Eller ja, ni fattar skada. Men eftersom mitt hår kommer in och torka lite under tiden som jag sitter här i Zoom-mötet, så tänkte jag att jag häller i värmeskyddet nu. Och sen så låter jag det liksom vara i håret tills jag sen då. Det kommer inte ha hunnit torka helt, men det kommer ha hunnit
torka tillräckligt mycket så att jag inte behöver föna så länge sen när jag ska styla det. Men nu ska jag sätta mig på ett litet Zoom-möte. Och jag säger Zoom, men det kan lika bra vara Teams, jag har inte koll på det. Så det blir nog skitbra. Jag sa ju det att jag skrev ut min ticket med bra. När jag flyger till Stockholm så flyger jag med bra. SAS går också härifrån Kalmar till Stockholm. Och bra är till Bromma, vilket jag gillar, speciellt när jag ska åka så här kort, för då är man ju liksom redan i stan när man kommer. Bromma ligger ju liksom i Stockholm då, behöver inte åka hela vägen ut från Arlanda. Så det blir bra. Nu ska jag sätta mig på Zoom-mötet och förbereda mig, så syns vi alldeles strax. Möte färdigt, det tog ungefär 30 minuter. Det gick jättebra. Nu ska jag, jag fick under tiden här nu som jag... Ska du driva nu, Holly? Nej, under tiden som jag var i mötet. Nej, Holly, stanna inne. Att jag hade fått post, alltså att det hade blivit levererat. Sen gå och kolla vad det var för någonting. Det gick i alla fall jättebra. Jag känner mig faktiskt ganska pigg nu. Oj, vilket stort krämfabriken. Oj, oj. Oj, oj. Det här var inte alls lätt. Oh, nej, men det gick i alla fall jättebra mötet. Så nu ska jag upp och... Hallå igen. Varför springer du in? Nej, inte gå ut. Nej, nej, gå in. Nej, vi ska inte gå ut. Spring in nu, jag äter upp det. Nu tar jag dig. Stanna inte då. Gud, jag måste sätta ner det här innan jag stänger dörren. Hoppas ingen kommer ut i dörren och kommer ha det bara. Oj, oj. Snyggt eller snyggt. Så är det med det. Nej, men nu ska jag sätta mig och göra mig i ordning. Jag känner mig faktiskt ganska pigg, det var det jag skulle säga. Alltså... Jag känner mig lite, jag är väldigt anfådd. Jag känner mig nästan, det kanske är jättekonstigt, men vet, jag känner mig nästan lite covidig. Som när jag var sjuk i covid. Och tänkte så, att så skulle jag väl kunna ha det, men det är inte så länge sedan som vi hade det. Ja, det var ju eller efter jul eller när var det? Vet de trapporna direkt. Köket i alla fall i denna lägenhet ser precis ut som den gjorde sist. Vi har köpt en ismaskin. Jag vet inte om den var här när jag vloggade sist. Och vi har kanske köpt nytt köksbord och stolar, eller? Har vi visat det? Alltså vi hade ju ett runt först. Och det tyckte vi jättemycket om. Men, det var för stort, eller var för brett. Så vi kan inte sitta vid. Det är ju det att den här delen som är här i köket, vänta, jag ska gå tillbaka. Den här delen som är i köket, den här typ garderoben-ish. Den är, alltså den är i samma luckor och så som resten av köket där högerglansen så. Men den är liksom inte egentligen gjord för att vara där. Och just nu så behöver vi egentligen inte den förvaringen. Alltså vi har så mycket luckor som är tomt i köket att typ det här som är skafferi och så, det hade fått plats i resten. Men det är ju gött, både jag och Fredrik älskar att laga mat. Men vi får helt enkelt se om vi kommer att ta bort det till slut. Men nytt köksbord och stol i alla fall. Nu tror jag att jag ska sätta mig och göra mig färdig i håret i alla fall. Det känner jag, det är där vi är idag. Men nu innan jag gör någonting mer, jag ska visa er hela lägenheten sen. Så ska jag i alla fall fixa ordning håret. För tanken är, målet idag är att jag ska filma någonting. Vi får se om det går eller sådär. Sen sitter jag nu i alla fall och har borstat igenom håret igen. Och värmeskyddet är redan i hela. Och det som jag gillar med det här är att ett, det doftar skitgott. Men det doftar inte för starkt så att man får inte ont i huvudet eller så, men den doftar så himla gott. Jag kan inte säga riktigt vad den doftar. Och nu kan jag inte riktigt säga heller för att det är lite täppt i näsan, men den doftar i alla fall skitgott. Så det ser jag till att ha i hela håret. Och jag tar rikligt, jag tar lite till det varför det. För att jag vill inte ta i så mycket sen när jag ska locka det liksom. För att då är risken att håret blir blött och jobbigt liksom. Så tar ni rikligt så finns det värmeskydd kvar. När ni... ska typ locka det plattare och så. Och det jag kan säga är att man får inte flötigt eller tungt hår av den här överhuvudtaget. Den är väldigt lätt och följsam. Många värmeskydd tycker jag gör att håret blir väldigt, som sagt, tungt och så. Det blir inte den här överhuvudtaget, så jag älskar den. Speciellt då som sagt när jag precis har duschat. Och jag brukar prata om det att jag lyssnar ju just nu på ljudbok. Och det här är Midnattskronan. Tyvärr får jag lyssna på dem på svenska för att de fanns inte på någon av de här bokapparna, lyssningsbokarna på engelska. Men det här är alltså Glass of Throne, deras den serien. Och det är ju en sån här young adults
fantasy-serie som jag älskar. Jag älskar ju allting som har med fantasy att göra. Så värmeskydd i och blås hela håret. När jag har blåst igenom hela håret så, vad heter det? Borstar jag såklart igenom det inför lockning. Och jag kan säga det direkt, en del shampoo och balsam kan vara så himla himla tunga. Men de här ifrån den här serien då som heter Long Lasting. Jag bara, som att jag inte visste det. Long Lasting gör verkligen att håret blir glansigt och fint. Du ser ni, jag har ingenting mer än torrschampot, eller torrschampot, värmeskyddet och duschprodukterna då. Och de är, det är liksom, man får ingen struktur i håret, men jag blir inte sådär löjligt glansigt, håret bara lägger sig ner som en stor liksom, vilket jag älskar. Medan jag sätter igång med locktång här nu som står och värmer. Min hund kommer inte hälsa på mamma. Hej hjärtat, snart kommer det mer sol. Ja, snart kommer det mer sol. Medan värmeverktyget, eller locktången, ska vi se om det kan sitta, håller på att värma upp. Visste ni att Lövengrip har massor utav stylingprodukter? Alltså jag visste ju det såklart, men jag visste typ inte riktigt det förrän ska, jag visste nog ändå typ inte det förrän jag började jobba med Lövengrip lite mer för typ ett år sedan eller något sånt där liksom. Och det tycker jag är jättekul. Och de har massor utav sån här torrschampo, hairspray, volume spray, you name it. Och jag tänkte visa några av mina favoriter, men de har jättemycket, de har olika varianter på torrschampo. Kolla, jag har fått en sample på deras nya doft, den här. Luktar så gott, det här är deras nya torrschampo doft. Jag vet inte om jag får dela den. Annars får jag klippa bort det här. Men det här är i alla fall deras nya doft, Soft Breeze och Bergamot. Som jag tror kommer i höst. Och den luktar så jävla gott. Men jag har en liten här bara, jag tror att den stora är nerpackad för jag ska iväg snart ju. Det här är i alla fall Caramel och Cream doften. Varför har jag inte packat ner den lilla förresten? Varför har jag packat den stora och inte den lilla? Var det det mest logiska man heter? Men den här luktar i alla fall så himla gott. Men skitsamma. Det som jag gör innan då jag har lockat håret. Nej, jo. Innan jag har lockat håret är ju egentligen bara värmeskydd. Okej, så jag har ju tagit rikligt med värmeskydd. Så jag behöver inte gå in med extra värmeskydd precis nu innan jag lockar. Men kom ihåg att vara rikligt med värmeskyddet så att ni inte, alltså så att inte hårblåsen tar alltihop, förstår ni? Så att ni liksom inte har något kvar till det andra steget utav lockandet liksom, eller plattandet eller vad ni gör liksom. Jag har inte heller några produkter i håret när jag lockade, för det kan skada håret, man bränner liksom fast till exempel hårsprisrester och sånt, ni vet, om man har det i. Så när locktången är helt varm så lockar jag igenom hela håret. Och jag älskar att ha lockat hår, jag brukar lämna den här ändan lite som ni ser, längst ut. Nej, men de har skitmycket bra hårprodukter, Lövengrip alltså. Men jag är ju otroligt förälskad i schampo och balsamet. Och som sagt, det är så många av er som ber om riktigt prisvärda schampo och balsam. För många är väldigt dyra. Och jag tycker verkligen att Lövengrip håller upp mot några av mina dyraste schampo och balsam. Jag tycker att de gör riktigt, riktigt bra grejer till riktigt bra pris. Och som sagt, 25% av på allting från Lövengrip nu då, i och med den här kampanjen som vi har samarbete med liksom. Och de är ännu billigare och det är ju ännu bättre. Så det tycker jag definitivt att ni ska kika på. Nu lockar jag igenom hela håret och jag gör varannan framåt och varannan bakåt typ. Jag är inte lika noggrann på det nedre lagret eftersom det inte kommer synas så mycket. Men ett framåt och ett bakåt hela tiden, runt hela kronan, hela vägen upp. Och sen ska jag visa vad jag använder mer för grejer. Okej, nu har jag lockat allting tror jag, här saknas den bara för det. Och nu då så är det viktigaste tycker jag när man lockar håret att man låter det kallna helt. Ska bara köra en liten snurr på den här. Att man låter det kallna helt innan du river i det. Och då menar jag helt som, alltså det ska vara iskallt. Men jag på mitt hår brukar gilla att preppa det lite ändå. Lövengrip har lite olika så här texturering, hårspray och så. Jag brukar använda den här. Det här är Durable Dust. Det här är alltså extra strong. Bra när det är fuktigt. Det här är liksom 5 av 5 på hold. Men när jag lockar håret, så, alltså när jag lockar håret så här hårda lockar liksom, då gillar jag att använda ett hårspray som inte är lika crusty. Speciellt direkt efter dusch. För att håret fortfarande ska bli så här bouncy och
följsamt liksom. Så jag brukar använda den här, Pixie Dust, och den har 2 av 5 i hold. Och den här luktar samma. Mm, de här finns i lite olika dofter och så, men det här är cream, vad heter det? Cream och, nej, caramel och cream, förlåt. Den doftar jättesött och jättegott. Den andra doftar typ honey och oat milk står det, men den doftar typ lite sött, inte så typ hårspray liksom. Men den här doftar skitgott. Och det är det jag brukar göra direkt efteråt. Sen kommer jag nu då, och jag lägger ganska mycket när det är den här mjukare hårsprayen. För att den går att borsta ut lättare tycker jag, inför att jag vill fixa, oj då, ha lite purrar. För det är lättare att fixa till och borsta ur om man ska styla om håret flera dagar. Så nu låter jag det här kalla lite. Och då kan vi väl köra lite rundtour i lägenheten eller? Okej, så sminkrummet känns ju som att ni har fått en bra bild av redan liksom. Men så här ser det alltså ut här. Hunden är här också och springer. Vi får se, det kommer säkert se annorlunda ut. Nu är det väldigt stökigt nu då. Men här är hallen, här har vi inte gjort så himla mycket. Här är fortfarande helgens packning som inte jag har packat upp. Här är Bors, vad heter det? Maskinen för betongväggarna. Här är min cykelkorg och det. Här är återvinning som vi ska gå med senare idag sen. Sen då här borta. Så är det ju då badrummet nu, oj, tvätten har åkt ner här, jag ska tvätta sen. Kanske inte idag för jag orkar nog inte det. Men badrummet ser nog ungefär ut som när ni såg det senast. Och det är ju då det enda i lägenheten som sagt som jag önskar att vi kunde renovera. Men det ska stambytas om 2 år. Här har jag då lite spegel och så, här står det lite grejer. De här ska sen i förrådet då. Och här inne då var ju det som jag pratade om att våran klädkammare är. Och vi ska ju då ha eller vad heter det, oj. Vi ska ju då, alla de här lådorna ska inte packas upp, det ska till vårt förråd liksom. Men vi har inte fått förrådet än, det är lite tid kvar. Här står tvättställningen från sist jag tvättade, som jag nu då tydligen använder som hängare. Och den här står då framför Fredriks kläder, men han är ju inte hemma så det gör ingenting. Så här har vi då kläderna, väldigt sofistikerade. Och sen här på hörnet så har vi då dammsugaren och det då. För jag har ju inget, jag har inget skåp för handdukar och sånt. Och jag har inget städskåp för det ska vara här sen. Men ja, det är som det är. Soffan och det har ni ju sett va? Här ska vi göra ordning. Det här är också då, det här är det som vi har tvättat här sist. Mest här i så är det lakan och handdukar och sånt som inte jag haft någon plats för. För så de har helt enkelt bott där. Men den brukar Halle bo i, högen. Som ni ser här, Fredrik har köpt en typ en öltunna. Som han ska ha, jag sitter där Halle. En, nej inte, jo det är väl en öltunna som han ska ha whisky och så i. Och de här stolarna ska vara det, vi ska sätta upp lite på hyllorna och så. Men Fredrik har bestämt nu, för jag ska ju till Amsterdam med min mamma snart. Och då tänkte han måla här inne. Medans vi är borta, så då pausade vi det här rummet lite. Men annars så ser ni då, det här är en hylla som sen ska upp då. Fotpallen var inte här va sist, ni såg bara soffan. Som vi för övrigt absolut älskar, jag har ett bord där och så. Jag har lite växter, alla tavlor och sånt står ju fortfarande liksom inknycklade i alla såna här små skrymslen. Och det har liksom fått vara så, så vi, jag har jobbat i ett efter flyttgrejen liksom. Och det får vara så tills vi har fått förrådet tror jag. Men Fredrik ska ju som sagt nu måla alla de här väggarna. Och vi har valt färg nu. Så, åh, våra nya lampor har ni inte heller sett. Så här kommer bli jättebra. Men som sagt, vi hade kunnat vara helt klara här inne. Plockat undan allt det här och sånt. Men eftersom vi bestämde då att Fredrik ska måla, han har kanske gjort det, eller han gör nog det ungefär när vi är iväg. Och det är ungefär när ni får den här videon, om jag tänker rätt. Och balkongen har vi ju inte gjort så mycket mer. Utan den är ju som den är. Så ser det här ut. Det är rummet då som vi har gjort. Åh, det här är en så fin byxdress. Köket ser då ut som det jag har gjort hela tiden. Men det är rummet som vi har gjort mest i. Jag hade ju kunnat städa. Men, spelar ingen roll, eller? Jag hade som sagt kunnat städa det här rummet. Men jag tryckte ner allting som var olämpligt för er att se. I, spade upp den här persienen. Oh! Allting som var olämpligt för er att se. Det stoppade jag ner i lådorna. Och nu ska jag visa rummet. Som sagt, jag har inte städat, jag har inte plockat undan. Och jag har absolut inte bäddat. Ni ska få se. Hajken. Här är då vår nya säng. Och det är ifrån företaget Emma. Och jag kommer prata mer om den här sängen senare faktiskt. Här är det vi har målat i väggarna i. Jag tror att ni ser färgen ganska bra. Det är en väldigt varm, brun,
chokladig historia. Vi har bara satt upp en tavla än så länge. Här är Fredriks, Fredrik har ärvt sitt pappas engelska skrivbord. Sen köpte vi oss en liten fåtölj med fot. Tanken är att jag ska kunna sitta och läsa så här. Så här ser vardagsrummet ut, hörni. Alltså, det blev så himla bra. Och här då, här står AC:n har jag ställt fram nu. För det börjar bli så pass varmt att jag sover dåligt. Och så har vi då satt upp lite högre upp så att det blir lite så här, gud vilket dåligt ljus. Oj, oj, oj. Vi ska ha någonting här över väggen och så sen, men jag vet inte riktigt vad. Oj, nu gick jag på Harleys boll. Men det är i alla fall en jättefin. Den här tavlan har min mammas mormor, nej morfar gjort. Och den tycker vi väldigt mycket om. Så den får där. Och så länge sig skrivbordet och den nya. Har sin lilla säng där. Den nya fåtöljen från Ikea. Och så är sovrummet. Visade alla rum nu då. Det gjorde jag. Och nu har nog mitt hår typ kallnat. Så det är det som vi har gjort med lägenheten. Och jag lovar. Jag hade tänkt i alla fall att jag skulle göra typ en apartment tour. Typ i sommar. När vi har målat vardagsrummet. Gjort undring och så. Och när jag har städat. Men ni gillar ju när det är ofiltrerat. Och mitt liv liksom är som det är. Och sanningen är att jag är inte så himla städig och så. Jag kommer ju hoppa. Jag är inte en person som städar så himla mycket. Eller liksom, jag behöver inte, Fredrik inte heller så. Vi behöver inte leva i ett perfekt nitiskt hem. Utan vi tycker om när det är lite liv och stök. Sen så är ju en del saker lite sån här, jag har inte ens orkat bry mig. Som att alla sängkläder och sånt ligger ute i fåtöljen. Jag hade säkert kunnat hitta en plats till dem. Men det har jag inte gjort. Nu ska mamma spraya med äckliga sprayer som du inte gillar. Sen ska vi nog ta en promenad tror jag, men först så ska mamma göra klart håret. Du bara titta ut du. Åh, du gullig. Får mamma göra klart håret? Det som jag brukar göra nu då. När jag har låtit håret kallna. Jag ska inte borsta ut dem förrän senare liksom. När jag sen ska filma eller så. Jag brukar liksom det vara. Men det som jag gör i håret är. Jag låser in allting med hårspray. Och jag gillar då som sagt när mitt hår är nytvättat. Så tar jag ett mindre hållbart spray. För att. För att man ska kunna borsta ut och sånt lite lättare. Och lockarna blir fortfarande bouncy. Förstår du? Och inte så crusty. Alltså de är inte så knapriga liksom. Sen, jag som har ett ganska flottigt hår. Nu tycker inte jag att det är så farligt. Speciellt inte med long lasting serien. Så brukar jag ta lite torrschampo. Och jag pratade om den här deras nya doft. Och jag älskar ju redan caramel och cream. Men jag tyckte om den här så himla mycket. Och jag tror att det började med att Fredrik tyckte om den här så himla mycket. Han frågade vad jag använde någon gång. Men det är i alla fall jasmine och amber. Och den här är också ganska, alltså den har 5 på skalan med textur. Det är lite olika då. Den där är också, det är good to go. Och sen finns det då good to go light. Men jag gillar i regel struktur. Så jag måste säga att jag dras typ till de här. Men det finns alltså då de här torrschamporna som inte har någon textur också. Det är bara det att jag gillar textur. Och i alla fall jag gillar att den är jättemycket. Det är alltså jasmine och amber. Och där lägger jag alltid lite. Det spelar ingen roll att det blir vitt här. Det tar jag ut sen. Men jag brukar lägga lite grann i hårbotten. Ett. För att hålla bort oljorna i förtid. Alltså att göra så att oljorna inte kan bli lika oljiga direkt. Utan ge dem liksom ett motståndskraft till. Och det sista som jag gör innan jag har borstat ut dem här ordentligt. Det är att ta någon typ av shine spray eller volymspray eller vad du vill. De har lite olika. Jag skulle säga att dry volume använder jag mer när jag har rakt hår. Och shine texture spray har jag använt mer när jag har lockigt hår då. Och den här ger typ som en glans, lite textur, inte så mycket. Och den brukar jag då lägga i på hela locken. Och den här doftar liksom, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag tycker att alla lövengripsgrejer luktar så himla gott. Men ganska sött, lite blommigt typ. Men bara för lite glossy gloss och textur. Bara så att det finns någonting för den att greppa i. Och nu brukar jag gå runt så här tills jag ska borsta ut dem. Och när jag har, när jag säger borsta ut dem så använder jag inte så ofta en fysisk borste. Utan jag brukar bara dra ut allting med fingrarna. Och sen avslutar jag med lite hårolja. Den här från The Cure-serien är, luktar helt, alltså. Alltså det är så gott. Alltså har ni inte doftat på lövengripsgrejer så borde ni definitivt göra det. Eller varför inte testa att köpa hem då som sagt. 25%.
Men nu fortsätter jag med livet lite grann. Jag tror det är dags för typ, klockan är ändå 21. Jag gick upp väldigt, väldigt sent. Jag tror att jag ska ta en ny värktablett snart dock. Jag känner mig lite, lite hängig. Och sen så ska jag ta ut voven om en liten stund. Och så får vi se vad det blir. Hur tycker ni att det är? Det är så varmt och skönt ute. Hallå Halle, låt katten vara. Kom. Hur tycker ni att det är igår? Tycker ni att pollensäsongen är värre än vanligt? Jag måste nog ändå säga att jag tror att jag tycker det. Alltså jag är ju förkyld nu. Men alltså rent krasst här skulle egentligen bara kunna vara pollen alltså. Och är det det så är det ju fruktansvärt kaos. Men jag... Nej, alltså pollensäsongen är inte att leka med alltså. Jag ska bara gå lite grann med Harley. Alltså jag får gå lite kortare lite oftare nu. För att jag är så jävla så anfådd av att gå runt huset liksom. Så jag får ta lite kort och lugnt. Men nu ska vi gå lite. Mina små pluttar. Jag kan meddela att det var en väldigt skön promenad på ungefär 3,5 minut innan jag kunde sluta andas. Så det är tur att jag har en lugn hund, alltså som inte kräver så mycket, så att han blir inte helt koko av några dagar utav mindre liksom engagemang, eller om man ska säga. But it's fine. Jag sitter vid datorn och i inspelande stund, så ikväll så ska ni få en YouTube-video. Och jag har två stycken att välja på. Och jag ska se till att de är färdiga. Vi ska se här. Det verkar de bara båda två. Så jag kan välja fritt. Och sen så ska jag... lägga ut en sån... Eller ska schemalägga en till ikväll. Så att jag inte glömmer det. Risken är ju att jag blir väldigt, väldigt, väldigt trött ikväll. Eftersom jag är lite sjuk. Men jag känner mig ändå förvånansvärt pigg alltså. Så det ska jag göra idag. Och oj, nu är jag på att lägga ut den nu. Det hade ju varit, alltså ingen katastrof kanske, men det hade inte riktigt varit med flit för klockan 13:16 en torsdag. 19:00 brukar ju jag lägga ut. I alla fall i veckorna, söndagar är det lite hit och ditåt. Så det ska jag göra, och sen ska jag se till att jag har någonting att lägga upp på Instagram ikväll. Jag har som vanligt massor att lägga upp, men jag ska bestämma vad detta ska bli. Sen nu också så ska jag fota idag. När den här videon går upp, om du tittar på den här samma dag som det, den läggs upp, så har det också gått live en tävling med Lövegrip på min Instagram, där du kan vinna shampoo, balsam, värmeskyddet och hårmasken ifrån den här serien. Color då, alltså long lasting. Och jag tycker definitivt att ni ska gå in och tävla där. Jag länkar den här nedanför tävlingen, annars så finns det på min Instagram. Och ja, gå in där och tävla. Den ska jag fota nu, tänkte jag. Och sen så ska jag också göra en story till den, men det gör jag nog kanske inte idag. Eftersom jag tänkte att jag skulle prata i den storyn, men jag tänkte fota bilderna. Och det tänkte jag göra i solen, så jag får se vad jag gör, men det ska jag göra i alla fall. Men nu ska jag se till vad jag ska publicera idag. Och då har jag alltid lite utkast redo att slänga upp. Det hade jag inte, varför det? Men jag har alltid, nästan i alla fall alltid förberett någonting. Funderar på om jag bara ska lägga upp bilden från gårdagens reel som jag la ut, för att den är så jävla snygg, den sminkningen. Jag får se. Det är alltid väldigt, väldigt bra ljus på våra balkong, för att vi har så öppet, alltså det är inte så mycket hus precis så nära oss sådär. Så det är mycket ljus som kommer in, och det är ofta väldigt mycket sol, men det är inte så soligt idag. Annars hade jag velat ha solen liksom, utan det är bara den här, ni vet, skuggsolen om man säger, som är igång nu. Men jag tänkte att jag skulle fota lite här i alla fall. Och det blir så kul, det är så roligt att jag får tävla ut saker tycker jag. Det är min favorit utav samarbeten. När man tycker om någonting genuint så himla mycket, pratar om det, gör ett reklamsamarbete och sen så får ni chansen att vinna också. Så att det finns flera som kan få testa produkterna, och det är flera vinnare i tävlingen också. Vilket kan vara bra att veta. Nu ska vi se här. Hur jag ska fota. Ni får bara stå där så länge. Jag ska börja med att se vilken vinkel jag ska ha i.
Jag sitter och lyssnar på Angelica. Ni vet min kompis Angelica Nyquist. Hon bor i USA och vi använder oss väldigt mycket av en app som heter Marco Polo. Och då är det typ så här: hon gör ett videogrej, jag svarar med en video, bla bla bla. Så att det inte bara blir direkt man skriver och så. Det är väldigt trevligt, vi har gjort det i flera år. Jag tycker det är en av mina favoritstunder på dagen. Åh, hon har det så bra i USA tror jag det. Så himla avis. Så det sitter jag och gör nu. Fick några bra foton tror jag. Jag ska lägga över den på datorn och se hur det blev. Och sen ska vi fixa någonting att äta. Det bästa med det här köket är att jag har så mycket hyllplan nu så jag kan bara ställa er på saker medan jag pratar. Sanningen är att jag är 0% hungrig och jag är ju annars en person som äter, jag tycker mat är gott. Jag är en person som äter, kan ni tänka er? Men jag är inte hungrig. Så jag tänker nog, alltså jag åt ju lunch eller frukost väldigt, väldigt sent för att vara mig. Så det är kanske inte så konstigt att jag inte är hungrig. Men jag tänkte att jag skulle göra en... Ja du, en iste heter det, en söt iste, jag har tagit fram te och jag borde ha, jag vet inte riktigt vad jag har med mig sen vi flyttade, men jag borde ha såna här muggar du vet typ, vet fan, alltså tänk typ, fan det går dåligt nu hörni. Ja men tänk typ Espresso House muggar liksom. De kanske står någon annanstans. Jag har inte riktigt kommit in i spelar fan ingen roll. Fan vad jag tjötar hörni. Jag ska göra min jävla iste. I'm sorry about that. Jag bara tjötar idag. Vi skyller på att min hjärna är trögare än vanligt. Oh! Jag kan ta min My Molimenti mugg. Den är riktigt bra. Det är från märket My Molimenti alltså. Den tar vi. Nu gör jag en IT. Jag spelar... Ja. Hej mammas assistent. Vad har du för det? Åh, alla som säger att jag inte har en assistent, det har jag ju. Och du är den duktigaste assistenten som mamma har. Ja, nu är gullig. Det visade sig på Hal idag när han känner sig lite understimulerad. Typ så här nu när vi inte är ute och gör så mycket och så när jag är sjuk. Jo, han är så gosig. Hej mammas gosig. Han är alltid en gosig hund. Men han vill gosa extra mycket. Tvättar du mammas händer. Han vill liksom gosa hela tiden. Och så fort jag släpper ner honom så vill han gosa mer och så. Hoppla hoppla. Nu är vi tillbaka här. Gud, jag gjorde så här utan att veta att den här var kall. Idiotas. Nu håller jag på att plocka undan det jag fixade hårt innan. Nu. Alltså jag börjar känna mig lite hungrig. Men jag är liksom inte sugen. Jag tror att det är det som är problemet. Jag har ju jättesvårt att äta. Nej, jag är inte sugen på någonting och det blir man ju ingenting när man är så här förkyld och sjuk, men vi får se. Jag ska såklart äta, det är bara inte precis exakt den här sekunden känner jag nu. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu, jo det vet jag visst, jag ska filma någonting. Och jag vet inte riktigt vad, alltså jag ska filma någonting till kanalen. Jag tänker, nu när jag ändå har varit sjuk några dagar, jag vill ändå köra på. Men jag ska börja med, jo det var det jag skulle säga, jag ska börja med att göra klart håret då. Så det jag gör är att det börjar för, såklart först när man ser ut lite torrschampo. Men eftersom håret är helt rent så brukar det rinna ut helt, väldigt fort. Åh, vad gott mitt hår luktade nu. Och sen så brukar jag bara, oj, ho, så brukar jag bara dra fingrarna genom det här. Och nu när det får så himla mycket textur då, vilket jag gillar, så blir också håret väldigt, väldigt stort. Och vill jag definiera dem mer, eller vad ska man säga, borsta ut dem mer menar jag. Då tar jag en liten sån här kam och ibland så använder jag dem liksom, kammen typ så här i slutet av håret och sånt där jag liksom vill tygla lite mer. Men det jag brukar göra istället för att, varför jag använder en kam lite grann är för att det inte ska bli sektioner, förstår du? Ibland så har jag glömt det här, då blir det liksom man ser vart lockarna specifikt har varit. Men jag drar inte kammen genom hela håret utan på yttersidan och så upp till verkligen, den här är lite kurvad också. Ser ni, upp till liksom för att... Så att håret sitter ihop, så att det ser ut som en och inte massa olika sektioner liksom. Och det sista jag gör är att köra som sagt håroljan. Och jag tar inte så mycket, det har varit ut en och en halv pump, den här är strax slut. Det jag tar i alla fall är håroljan och jag tar bara en stor pump egentligen. Ibland så tar jag av lite innan jag gör det och jag fokuserar på botten av mitt hår. Och typ så här där det har blivit lite frissigt så. Den här luktar så jävla gott ifrån Cure-serien. Min är fan snart slut, så mycket jag använt den här. Och jag är ingen håroljeperson. Men sedan jag blev blond eller så här ljushårig. Så tycker jag att det definierar allting så himla fint. Så det är vad jag gör. Jag var och bytte om. För att jag direkt när jag skulle filma. Så
så spillde jag ut halva jävla koppen med dricka på den blåa toppen. Så jag bytte om till, det här är en av den rosa klänningen. Nej, har jag spillt igen? Nej, det var bara rosa klänningen ifrån Linda Maries kollektion med Ellos, som tyvärr är slutsåld nu, men det var den det är. Nu ska vi se här. Jag ska beställa mat ifrån Foodora, så jag orkar inte laga mat. Jag har ingenting som gör mig sugen överhuvudtaget. Och sen sen så börjar jag filma under tiden som maten kommer. Hej på er. Jag har sminkat klart ögonen. Ja, den här videon kommer på kanalen om den inte redan är uppe. Förutsatt att det blir bra då och att videon blir klar. Det har hänt förut att det inte har blivit bra. Alltså det är så en jävla stor skillnad här för övrigt på Foodora mot Göteborg. Jag fattar det, Kalmar är litet. Men här är liksom så här, jag får betala typ 89 för utkörning, vilket kanske är okej för att jag bor en liten bit liksom från restaurangerna. 89 eller 99. Och bara det gör jag att jag inte beställer så mycket. Vi har inte beställt för Foodora allt mycket. Men de kommer inte ens upp utan de ringer typ från parkeringen. Hej, kan du hämta den på parkeringen? Men nej, jag har betalat en jävla hundralapp för att du ska vara här. Jag tänker absolut inte gå ut till parkeringen. Nu ska vi se, jag beställde i alla fall från Max. För Max har fått in min favoritburgare. Jag älskar halloumi. Nej, jag tog ingen sås. Jag tog ingen dipp, jag tänkte inte på det. Jag var upptagen. Mm. Nu är jag jättehungrig, men Max har börjat med min favorithamburgare. För övrigt så har de gått över till grillumi istället för halloumi. Hur bra som helst. Svensk grillumi. Men det är den här, hörni. Okej. Det är spicy avokado, så det är sesambröd, vilket är det bästa. Två halloumi grejer. Tomat, avokado, något starkt och rödlök. Mm. Så jävla god. Och en cola på det. Så jag ska äta och dricka den. Ta lite lugnt en stund. Jag mår ganska bra, men jag tror jag ska ta en ny värktablett ifall att jag börjar bli hängrig. Så får jag väl gå och hämta någon dipsås i. Jag måste ha väl något ha i kylskåpet. Gud! Jag åt alltså inte lunch för klockan 4 nästan. Väldigt inte min grej. Jag har filmat klart nu. Jag har tagit lite foton och jag håller på att föra över filerna till datorn bara för att se så att allting ser bra ut. Nu känner jag mig jättehungrig. Klockan är redan 16.30. Jag har tänkt flera gånger att jag måste gå ut med hunden, men han har bara legat och sovit här. Men jag ska ta ut honom nu, jag ska bara kolla så att filerna blir bra så att jag inte förstör typ sminket när jag går ut och så. Eftersom det är någonting så specifikt som jag filmar liksom. What do you think? Som sagt, videon kommer ju på YouTube om ni inte redan har sett den. Så, ja, alltså jag är trött. Jag stod i hallen nu. Jag tror inte att jag hade tänkt att ta återvinningen den här promenaden. Men jag tror att jag tar en liten promis nu. Och så tar jag sen ikväll det sista jag gör. Hör ni, jag har det tassar runt mig. Det sista jag gör återvinningen tror jag. Jag skulle få bort den, men det är också så här, jag vet att det kommer massa paket imorgon. Då ska jag gå med en gång till. Alltså återvinningen är ingen långt bort. Men jag tar nog bara foppisarna igen. Men det är ändå lite grann. Ni fattar. Man är väl lat eller? Man är ju fan inte lat. Jävlar vad suddigt det var här då. Kameran bjuder på det. Jag tror att jag behöver köpa mig en ny kamera. För att jag tror att den här kameran fick en stöt. När vi var på Zanzibar. Alltså då vloggade jag ju. Jag hade kameran med mig hela tiden och vi reste mycket. Och du vet, satt upp den på allt möjligt. Jag tappade den och det var fuktigt och det var sand och det var så. Men jag undrar, det kanske är lönt att lämna in den eller först. Och se, för att zoomen, eller vad heter det, fokusen är inte alltid jättebra. Vad tycker ni om mitt smink förresten? Jag tyckte i alla fall att det blev jättebra. Nu håller fransen redan på att släppa. Ja, den högra fransen här är på vift. Det gör inget, nu går jag ut med hunden. Mm. Oj, excuse me hunden. Jag dricker iste som jag har gjort själv. Åh, oh, det är så jävla gott hörni. Jag har recept på hur jag gör på min Instagram. Men du, kan vi prata, oj vad just det var här då. Kan vi prata om mitt beroende som vi kallar parfymer eller? Ett, om jag vill ha någon typ av förvaring här hela vägen med parfymer. Vad ska jag ha då? Har ni några bra tips? Jag skulle inte vilja ha typ bara en vanlig tråkig bokhylla. Men jag vill också att den ska vara smidigt och enkelt. Jag vill kunna kategorisera
parfymerna bra. Två, parfymer har helt tagit över min värld. Allt jag gör hela dagarna när jag inte jobbar är googla parfymer, titta på parfymvideor, läsa på, alltså you name it. Så jag vill ha tips på vilken typ av parfymcontent som ni vill ha. Vill ni ha parfymkollektion, vill ni ha, ja men you name it. Berätta allt vad ni vill ha för typ av videor här på YouTube främst, men också typ på Instagram och så med parfymer, för att alltså jag tror inte ni förstår. Jag älskar parfym. I am addicted. Okej, nu står jag i mitt bathroom och ljuset är inte det bästa här inne, men alltså den här videon är egentligen bara i reklam som har blivit tillsammans med hårprodukterna, ni vet, som jag pratat om från Lövengrip. Men jag tänkte, jag gör min hudvårdsrutin och det är mycket Lövengrip nu. Ni vet att jag har älskat den gröna serien som heter Clean and Calm. Den har jag pratat om förut massor. Jag tycker att det är en skitbra serie, men jag har börjat testa lite fler grejer. Den här släppte de precis i veckan. Jag vet inte om den har släppts. Jo, när den här videon kommer ut så har den absolut släppts för konsumenter. Men det här är deras triple peel mask. Jag har inte testat den, den tänkte jag skulle testa idag. Jag håller också på att testa lite cleansing foam. Den har bara testat några kvällar. Instant glow från Lövengrip. Sen har jag använt de här. Ah, cleansing oilen vet ni att jag älskar. Den är helt jävla magnifik. Men jag håller på att testa alla skin reboot grejer. Och det har jag gjort ganska länge från och till. Jag har haft lite andra hudvårdstester och så, så att jag inte hård testat dem så mycket. Men jag tänkte att jag skulle börja göra det lite framöver. Men idag tänkte jag, vi är ju ändå en Lövengrip video och jag hade kunnat bara ta fram mina gröna, men de flesta är faktiskt slut. Rengöringen i Clean & Calm serien är ju helt jädrans magnifik alltså. Jag börjar i alla fall med cleansing oilen. Alltså den vet ni, jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom. Den här är snart slut känner jag. Det är lite oroväckande. Men jag, alltså jag vet inte, jag är bara så jävla imponerad över hur bra de här grejerna är. Jag kan inte släppa det. Men oavsett nu i alla fall så tar jag av mig sminket och så ska jag testa lite. Nu ska vi se lite glittret ska ha. Åh, jag är så trött nu alltså. Vilken jävla dag hörni. Som sagt, det här mousset ifrån Instant Glow-serien, den känns som, ska man säga, den är väldigt väldigt fet för att vara ett mousse. Alltså den är inte torr eller uttorkande på något vis, utan den är väldigt så här fet, ser ni det? Att den inte försvinner från huden. Sen luktar den helt fantastiskt. Jag vet att parfym och grejer inte är allas favorit, men alltså de här luktar så jävla gott. Jag kan inte låta bli. Jag förstår verkligen konsumentdelen av det här, att folk tycker att det är gött. Men ni ser ju, den försvinner ju liksom aldrig, utan den är liksom kvar och verkligen rengör. Sen är den här nyheten då som jag faktiskt inte har testat. Den har både AHA-enzymer och mechanical peel. Och är man känslig så vi, oh vad fin är det, kolla. Ser ni? It's all sparkly. Luktar också jättegott. Det här är från samma glow-serie. Men vad jag förstod ju som då, om man är lite känsligare och inte vill ha den här mekaniska skrubbdelen, då bara, vad heter det? Så skrubbar man inte av den så här, utan man sköljer bara av den. Men jag lägger på den lite grann och ser hur det känns. Och så låter jag den sitta bara lite grann. Den där kändes jättebra. Ser ni vilken fin lyst jag har i huden? Kolla. Jättefin, jag blev inte röd heller. Det här lilla råden, den som är den som jag alltid har. Känns bra, jag återkommer med det vid ett annat tillfälle liksom. Nu rappar jag på lite, jag kör lite, nej. Jo, jag kör anti-age serumet. Jag tänkte att jag skulle ha tagit det gröna, men jag körde rosa. Superhärligt, återfuktande. Lite mer aktiva grejer i än vad det är i det gröna. Om jag ska vara helt ärlig dock, så tycker jag typ nästan att moisture-serumet, alltså det gröna, är ännu bättre. Alltså det är riktigt, riktigt bra. Vad har jag här nere? Jag tror att min hudkräm från idag på kroppen har lagt sig lite. Ögonkrämen är härlig också. Har inte använt den här så mycket, men jag brukar lägga ett ganska tjockt lager när jag är så här torr som jag är nu. För den här är ganska, den är ganska tjock liksom, alltså konsistensen. Och jag tror att den verkligen låser in fukten bra. Och avsluta med deras anti-age firming mask. Den har också en väldigt härlig konsistens. Fett fet konsistens som är dundergod verkligen. Väldigt speciell, väldigt annorlunda mot den gröna serien som jag verkligen har tittat om. Nu är klockan snart 8 och jag är så trött. Jag ska göra mig en liten macka bara till middag. Jag orkar ingenting mer avancerat än så. Sen så ska jag ta en värktablett och lägga mig i sängen och sova. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen.
Väldigt mycket Löwengrip, men den här videon är ju reklamsamarbete med Löwengrip. Och jag tycker genuint 100% att Löwengrip är en av de bästa svenska märkena vi har. Och jag tycker definitivt att ni ska kika in på deras grejer mer. 25% på allting. Jag lägger länken här nere, så kika in lite och titta. Jag hoppas att ni tyckte om att jag vloggar lite. Jag ska försöka börja vlogga lite mer nu när sommaren kommer. Och jag vet att ni tycker om vloggar, så lämna gärna en kommentar här om ni tycker om vloggar. Så lovar jag att det kommer snart. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att få se lite av lägenheten. Jag ska göra någon typ av lägenhetstour när vi har målat vardagsrummet, så får ni se mer. Tack för idag, glöm inte bort att ta hand om er, och sen så syns vi igen jättesnart.